Sanna, hur självklart var det för dig att bli tunneltågförare? Jag pluggade till att bli lärare från början. Sen så tog jag examen och ville ha lite ett break. Sen så hamnade jag här och nu har jag fastnat. Hur var det första gången du satte dig och skulle köra ett sånt här stort fordon? Det var väldigt läskigt. Ja. Det var det faktiskt. Man måste nog vara väldigt bekväm med sig själv också. Att kunna vara själv i tunnlarna och i hytten. Men det är väldigt befriande. Men tror folk på dig som en orten tjej när du är där ute, när ni träffas i matkön och bara, vad gör du nu? Jag kör tunnel. Det är jättesvårt att greppa för folk. Är det det? Det är ju det. Det blir lite så här, okej, du ser ut som ett barn, du kör tåg. Det är häftigt, du bryter ju ganska många bilder utav, liksom, utav vem tunneltågförare är idag. Mm. Du ger en helt ny ansikte till MTR. Det blir jag glad också. Pratar de om dig i hemlandet eller? Absolut, ja. Det gör de. Hittills har inte min familj sett mig köra än. De har inte gjort det? De har inte gjort det, nej. Vad skulle deras reaktion vara då? Fota ganska mycket. De skulle bara, där är min dotter, och skicka till hemlandet kanske. Ska vi gå ner till perrongen? Ja, absolut. Det heter perrongen, va? Ja, det gör det. Känner så... Vi säger plattform. Men när jag flyttade till Stockholm så tyckte jag att det stressigaste var tunnelbanan. Ja. Och du kom också från en ganska så liten stad. Ja. Hur var det för dig att komma in i det, och nu så jobbar du med det också? Det var väldigt stressigt. Stockholmare är väldigt optimistiska. De planerar inte sin avgång eller sina förbindelser. Och då blir det väldigt svårt, som tunneltågförare också, när man ser folk springa men du har avgångstid. Det blir väldigt frustrerande för att jag vill vänta, men samtidigt måste jag respektera de som sitter i tåget. Vi som tunneltågförare, vi vill inte stänga dörrarna på er. Det är inte meningen att vi ska vara elaka. Utan vi måste respektera vårt arbete och de som redan sitter i tåget som kanske har förbindelser. Jag har en fråga jag funderat på. Ja. Ser du upp för avståndet mellan vagn och plattform när du kliver av? Det gör jag. Du gör det? Jag är väldigt liten så jag har nästan ramlat ner. För det finns ju de som hoppar ner för saker på tåget också. Ja, det är jättefarligt. Det ska man inte göra. Man ska hellre ringa trygghetscentralen så kommer någon från oss som kan och vet vad de gör. Som plockar upp det åt dig mer än gärna. Känner du att du har liksom översikt över allt? Har alla kommit in? Har alla gått ut? Det är väldigt svårt för att ibland så klämmer man folk. Och jag tycker det är jobbigt. Men det är också för att jag kan inte se. Allt jag ser är dörrarna. Och jag får gissa när folk är klara. Vi har ungefär 20 sekunder på oss att liksom låta folk gå på av. Och så måste vi iväg. Vad tror du att man bör ha med sig som människa då? För att vi bakom alla yrkesroller, alltså, vi lever i en sån tid där uniformer inte är människor. Jag tycker det viktigaste är någon förståelse. Förståelse för mitt arbete. Jag vet att det är väldigt svårt att se ett tåg och säga så här, men jag ska på det här. Men man tänker inte på att det är faktiskt någon som kör och att det finns mänskliga faktorer inblandat i det. Jag tänkte ju på ett helt annat sätt när jag var vanlig resenär än nu när jag jobbar med det. Till exempel är det väldigt enkelt att stå nära vita linjen. Det är väldigt jobbigt som tunneltågförare att se att någon står så nära. De tänker så här, jag vill in först för att jag vill sätta mig, för det är så mycket människor här. Folk förstår inte att det är extremt farligt och läskigt för den som kör. Det är så många olika Stockholm du ser underifrån. Precis. När jag sa att jag skulle jobba på blå linjen eller flytta till blå linjen så blev det så här, det är bara invandrare där. Det är absolut inte. Det är väldigt många svenskar och folk från Europa, folk från USA, Sydamerika. Det finns väldigt stor mångfald. Och det är det som är så fint att se, för att det bryter folks tankar om vad blå linjen är. Man träffar på mängd med olika människor. Så vad gör du när du inte kör en sån där då? Ja, jag går upp och tar rast. Nej, jag gör inte så mycket. Jag går hem, gymmar om jag orkar det. Annars så spelar jag ganska mycket. Men det är väl inte så stillasittande? Alltså, ni reser ju ganska... Det här jobbet, ja. Man sitter ganska mycket. Men samtidigt, blå linjen är den kortaste banan. Och du måste ju vända hela tiden. Du kör liksom, först kör du kanske norrut. Och så måste du gå och sätta dig i sista vagnen för att köra söderut. Så jag tar kanske 7000 steg om dagen ändå. Bara på jobbet? Bara på jobbet. Ja. Tåget fortsätter mot Kungsträdgården. See you for the next stage.